Nu står det klart att en tidigare brittisk IS-kvinna inte får återvända till Storbritannien efter att domstolen står fast vid beslutet att frånta hennes brittiska medborgarskap. Det handlar om Shamima Begum, i dag 23 år, som lämnade Storbritannien tillsammans med två skolkamrater som 15-åringar för att ansluta till IS. När hon 2019 hittades i ett syriskt flyktingläger beslutade brittiska myndigheter för att upphäva hennes medborgarskap med hänvisningar till nationell säkerhet. Sedan dess har Begum överklagat beslutet och under onsdagen meddelade Storbritanniens särskilda domstol för immigrationsfrågor att regeringens agerande varit korrekt när man fråntog Begum hennes medborgarskap. Beslutet togs med stöd i en brittisk lag från 2006 som ger regeringen rätt att dra in medborgarskap, citat, om det sker för det allmännas bästa. Slutcitat. I Sverige finns ingen motsvarande lag och runt 300 personer har sedan 2012 rest från Sverige för att ansluta sig till IS. Av dem bekräftar Säpo att 150 har återvänt till Sverige.